Då ska vi se. Mia cyklar med jämn hastighet. Sträckan är proportionell mot tiden. På 2 timmar kommer hon 40 kilometer. Hur långt kommer hon på 1,5 timme? Ja, om vi tittar på de här 2 timmarna så har vi 2 timmar. 40 kilometer. Då kan vi ju ta och halvera den här tiden. Så vi tittar på 1 timme. Så kommer hon 20 kilometer. Och om man på 1 timme kommer 20 kilometer så kommer man hälften så långt på 1,5 timme. Alltså 0,5 timme. Så kommer man 10 kilometer. Och på 1,5 timme, ja, då kommer man 20 kilometer plus 10 kilometer. Alltså 30 kilometer. Så svar på 1,5 timme kommer Mia, jag ska skriva Mia med stort M, 30 kilometer.